Jag tänkte att vi kunde gå igenom den här artikeln tillsammans och se lite vart logiken brister. Det vände sig i magen på mig när jag ser de teckningar som tidningen gett ut. Varför ska man nödvändigtvis avbilda Mohammed? Vad tjänar man på det? Förutom att kränka och provocera en hel religion. Satirtecknarna är inte dumma, de vet mycket väl att islam säger att man inte får avbilda profeten. De vet mycket väl hur upprörda och förolämpade miljontals människor blir av det. Trots det, eller kanske just på grund av det, känner de att de måste göra en karikatyr av honom. Är det detta vi kallar yttrandefrihet? Att kränka människor med en viss trosuppfattning? Ja, det är precis det som yttrandefrihet är. Att kunna uttrycka åsikter som vissa människor inte håller med om. Yttrandefriheten är inte till för åsikter som alla redan håller med om, för de åsikterna behöver inget skydd. De är rent socialt acceptabla. De enda tankar som är värda någonting är sådana som kan göra folk förbannade. För då tvingar man andra till att behöva tänka och ta ställning. Och det är när man blir utmanad som man får chansen att växa. Ifall alla bara håller med dig hela tiden så utvecklas du inte. Då får du inga nya perspektiv. Vilken värld lever den här människan i? Han tycker att de enda åsikter som borde tillåtas är de som inte kan göra någon upprörd. Hur mycket substans har en åsikt ifall den inte kan göra någon upprörd? Den grundläggande idiotin i det hela är att man på fullt allvar tror att muslimer är skyddade när någon inte får uttrycka sin åsikt. Om ditt mentala välmående som religiös människa blir sämre på grund av yttrandefrihet så hör du inte hemma i Sverige. Då hör du hemma på ett mentalsjukhus. Och sen utifrån den här bizarra, konflikträdda önskan om ett hippie-utopia där alla alltid tycker likadant, så drar han slutsatsen att ifall man uttrycker en åsikt som vissa människor inte tycker om så förtjänar man att bli mördad av terrorister. Ja, bröderna Kouachi var terrorister som attackerade det fria ordet. Men tidningen Charlie Hebdo blir inte automatiskt ett oskyldigt offer för det. Ja, det är bra att världen tar avstånd från terrordådet. Men man ska inte blunda för provokationen. Helt ofattbart. Det är som att skuldbelägga kvinnor för att de blir våldtagna. Akta dig för provokationen. Istället för att eftersträva ett samhälle där man lär människor att kunna tåla provokation och att kunna hantera provokation på ett konstruktivt sätt, så vill man se ett samhälle där den värsta sortens idioter inte behöver ta fullt ansvar för sina egna handlingar. Yttrandefriheten finns inte till för att människor ska kunna prata om vädret. Eller jo, det gör den väl. Men det var liksom inte det man hade i åtanke när man kom på den. Tanken är att man ska leva i motsatsen till en diktatur. Och det är precis den yttrandefriheten som gör att många muslimer och kristna och ateister flyr från sina hemländer i Mellanöstern för att få komma till Sverige. För de har fått höra att här i Sverige så får man faktiskt säga vad man tycker, till skillnad från deras islamistiska hemland. Är det detta vi kallar yttrandefrihet? Att kränka människor med en viss trosuppfattning? Jag kallar det hets mot folkgrupp. Ifall det är hets mot folkgrupp att förlöjliga en religions profet, då borde vi direkt avskaffa lagen om hets mot folkgrupp. För då strider den mot lagen om yttrandefrihet. Hela syftet med hets mot folkgrupplagen är att skydda människor, inte religioner. Vems ärende är det som lagen tjänar ifall man inte får kritisera och förlöjliga islam? Hets mot folkgrupplagen ska skydda människor, inte ideologier. Skillnaden mellan religion och hudfärg är att religion är en åsikt som man dessutom väljer. Ifall man väljer att ha en viss åsikt så får man tåla att den kommer bli kritiserad. Syftet med hets mot folkgrupplagen ska inte vara att skydda vissa människors åsikter. Allt det här får mig att tänka på den där absurda händelsen nyligen där Socialdemokraternas riksdagsledamot polisanmälde Björn Söder för ett Facebook-inlägg. Veronica Palm anmälde Björn Söder för hets mot folkgrupp för att han i samband med terroristattacken skrev: "Fredens religion har visat sitt ansikte."
Björn Söder har inte hetsat mot människor här. Islam är en ideologi. Islam är inte en människa. Så hur skulle det möjligtvis kunna vara hets mot folkgrupp? Är det hets mot folkgrupp att göra narr av kommunismen? Så det finns alltså 2 länder där man blir polisanmäld av en makthavare ifall man kritiserar islam. Sverige och Saudiarabien. Jag kallar det hets mot folkgrupp och etnocentriskt. Vår oförmåga att förstå att det finns människor som tänker annorlunda än oss. Att vissa saker är otillåtna eller heliga inom religioner. Ja, det är precis det som är nyckelordet. Inom religioner. Muslimer får inte avbilda Mohammed. Det gäller inte för icke-muslimer. Varför ska icke-muslimer behöva leva efter islam? Han avslutar sitt debattinlägg genom att skriva på franska: Jag är inte Charlie Hebdo. Philip Crook, journaliststudent. Journaliststudent. Är det någon som är förvånad? Det är den här sortens människa som du kommer få se på Aftonbladet om 10 år.